Han har kallats för världshistoriens mest framgångsrike socialist och Sveriges största politiska geni genom tiderna. År 1932 så vinner Socialdemokraterna riksdagsvalet och Ernst Wigforss, född 1881, död 1977, kryper upp de här lokalerna på Storkyrkobrinkan 2, där han tar hand om finansdepartementet och genomför en banbrytande, revolutionerande ny ekonomisk politik som räddar Sverige undan depressionen. Jag heter Henrik Arnstad och jag har skrivit en biografi om Ernst Wigforss. Mannen som skapade det moderna Sverige, folkhemmet, den socialdemokratiska välfärdsstaten. Den förbannade optimisten Ernst Wigforss, socialisten som skapade Sverige. Jag hoppas att du kommer tycka boken är bra, intressant och givande. Tack så mycket!